Vi ska säkert spela det här spelet flera gånger och då borde vi hitta på ett sätt att starta om från början. Hur ska vi alltså få båten till startposition sådär automatiskt och hur ska vi nolla poängen eller om vi vill börja från en viss hög poängnivå och alltid gå neråt till noll. Och alltid då programmet vill höra någonting av oss eller då vi ska interagera med den på något vis så då behöver vi gå till händelser och vi kan använda mellanslagstangenten för att starta spelet. Så först ska vi flytta båten och här ser vi att den är ungefär minus 200 och minus 100 så vi ska ta rörelse och vi ska flytta båten till och här skriver vi då in minus 200 och minus 100. Vi vill också att den ska peka till höger i riktning 90 grader och poängen ska vi sätta fast till 100. Och har vi kommit i mål och jag trycker på mellanslag så då börjar vi med 100 poäng och då är det bara att köra.